Ja, då är vi inne på en ny testrunda med extra ljus. Det är två LED-ramper. Och det är verkligen en utmaning, de här två strålkastarna. Det är de två starkaste i vår test. Det är en 22-tums Optibeam Super Captain Rage. Och det är en 32-tums Strands Siberia Outlaw. Båda två dubbelradiga. Vi testar med Superbeam. Först har vi halvljuset och nu har vi helljuset på Land Rover. Och här är Optibeam Super Captain. Så byter vi till Strands 32-tums, ut sådär. Det är ganska likartade ljusbilder. Vad säger du, Jörg, som van bilförare från Tyskland? Jag tycker inte att det är en stor skillnad mellan de sista två. Nej, det är nästan samma. Mm. Det är en väldigt stor skillnad mot vanliga strålkastare i bil som sitter inbyggd i bilen. Men de extra strålkastarna, de är utmärkt, det är fantastiskt. Om man jämför man kan säga att de är strålande. Ja, det kan man göra.